Förlåt, jag får så jävla stressmage av det här. Vi har det väl bra, har vi inte det? För det här mötet så bör jag er fylla i de här frågeformulären. Och jag ser att du, Christer, har skrivit under första punkten här, bidragande orsak. Där har du skrivit dålig konflikthantering. Vad innebär det? Vad menar du med dålig konflikthantering? Ja, att vi kommer inga vart. Vi kommer inte fram till en lösning utan att vi bara bråkar. Jag kan till exempel uttrycka ett visst missnöje med en enklare suck och Kristina vill åka ut till Ikea och handla. Eftersom jag indirekt vet att det innebär att ett, vi kommer att handla en massa skit som vi inte behöver. Och två, det kommer sluta med att jag sitter ensam på golvet och svär och skruvar ihop skiten. Dessutom byter du aldrig toarullen när den andra slutschackmatt. Det är ingen tävling det här, Christer.